Ja, hej på er allihopa då, och idag har jag goda nyheter. Och då är det så här att den här efterlysningen som jag kom ut med här för någon vecka sedan angående de här två försvunna riksdalrarna, 1707 års Karl XII med eget hår och 1724 Fredrik den förste, de har nu återbördats till sin ägare. Och det har skett tack vare att någon person här ute som har observerat det här har hjälpt till med det här. Då. Så att den här typen av efterlysning fungerar väldigt bra. Det skapar en medvetenhet, en hjälpsamhet då hos alla att ställa upp på den här typen av efterlysningar. Då. Och i samband med det här då så kan jag då också bara säga så här, uppmana er att komma in med den här typen av efterlysningar. Det kan vara någon som har fått inbrott. Det händer hela tiden. Jag fick höra det här från en kollega om ett inbrott. Då kan man säga så att när det gäller efterlysningar av olika slag så bör de ju vara specificerade. Just det här inbrottet som jag nu nämner, som jag inte har gått ut med, rör en så att säga ospecificerad myntsamling eller samling mynt. Då. Och det är ju väldigt svårt att så att säga identifiera den här typen av ospecificerade saker då, där kanske ägaren själv haft en dålig uppfattning om vad han har haft då. Han vet bara att han har haft en samling, vad den har innehållit, har varit dåligt dokumenterat, och det gör det väldigt svårt att gå ut med den här typen av efterlysningar. Men om det är någon där ute som känner till någon händelse, jag har gjort tidigare anmälningar av det här slaget, förra året så var det en person som blev rånad i sitt hem på dyra dukater. Och allt sånt här hjälper ju till då att göra marknaden medveten om eventuella mynt som är ute på marknaden eller medaljer som inte ska vara där, utan de ska vara hos sin ägare. Det gör ju att det blir svårt att omsätta dem, och det blir också svårt för de här personerna att agera då när allmänhetens vaksamhet har förhöjts då. Men den här typen av efterlysningar eller information kan gälla egentligen stort och smått från er där ute. Det kan gälla föreningsnivåer, det kan vara så att ni har något speciellt föredrag som ni vill göra så att säga lyssnarna uppmärksamma på. Det kan vara någon mässa som ni vill attrahera publik till. Och det här fungerar ju, va? Senast så såg vi ju det med Sevsjö här, att det kommer helt nya samlare till mässorna. Mässorna får besöksrekord, och jag blir själv då närmad av fler av er där ute som säger de här sakerna. Tack vare dig så kom jag till mässan, tack vare dig har jag börjat samla igen, tack vare dig är det roligt att samla igen. Så att jag vet att det fungerar, jag får ju den här responsen hela tiden då. Och det kan vara bokanmälningar, någon ny bok som har kommit ut. Det är inte ovanligt att man springer på en mässa och ser en ny bok där som har publicerats av någon författare och bara liksom prånglats ut i tysthet. Jag kan säga att det händer titt som tätt, och det är väldigt tråkigt att man inte lyfter upp det här då, därför att det är många fler än de som råkar vara på den här mässan som säkert kan vara intresserade av den här publikationen. Så att kontakta mig, skicka gärna ett mejl, skicka en länk eller gör någon slags propå till mig, så ska jag ta upp det här då. Därför att, och jag vet ju författare som har gjort den här typen av propåer där jag gör en bokpresentation, hur det också renderar i ökad försäljning för författaren, vilket är en del av processen då. Man lägger ner ett stort arbete, och man gör det kanske inte primärt för att tjäna pengar, för det gör man inte med tanke på den arbetsatsen som ligger bakom att skriva en bok. Kan man säga att varje bok som jag själv skriver lägger ner mellan 3 till 4 5 000 timmar på då, va? Och man kan inte räkna med att få någon timpenning för sitt arbete, men det skapar en större dynamik i marknaden, och det är ju den här berömda trädgården som jag pratar om då. Det gäller att tillsätta inspiration till marknaden, det gäller att tillsätta gödning till marknaden och få den att frodas, på samma sätt som det också gäller att rensa bort ogräs och olika avarter på marknaden då, va? Och
Och ja, det var bara detta jag ville komma med. Så det är goda nyheter. Och jag återkommer strax med en ny liten bomb som har briserat på marknaden. Men den kommer i nästa video, så ni får ha lite tålamod. Okej, tack ska ni ha. Hej! Jag hoppas att du tycker den här videon varit något intressant. Och om du tycker det kan du hjälpa andra med ett historiskt och eller numismatiskt intresse att också titta på den här videon. Och enklast och effektivast gör du det genom att gilla, dela, kommentera och prenumerera. Observera dock att det är helt gratis att prenumerera och att du heller inte förbinder dig för något. Och du kommer heller inte att få några oönskade mejl eller erbjudanden från mig. Och du kan när som helst avsluta din prenumeration. Så genom att prenumerera, gilla eller dela så hjälper du sålunda YouTubes och Googles algoritmer att ranka upp den här videon och gör det därmed lättare för andra med liknande intresse att se den här videon. Se också till att trycka på aviseringsklockan för att få ett meddelande när jag publicerar en ny video på YouTube. Och avslutningsvis, stort tack för att du tittade!